42:16 i en triangel ABC så har vi A där, B där och C. Förhåller sig vinklarna A och B 2x, 2 till 3, beteckna vinklarna 2x och 3x. Så om vi kan kanske ta fram en, så om den här är 2x och det här är 3x, ser den. Vinkeln C är 4 grader större än vinkeln B. Kanske det är inte riktigt nu. Jag ska ändra den här. Därför att den här är större. Den var inte så bra. Jag ändrar allting här. Okej. Så har vi vinkel A där. B. Vinkel C. Kanske det blir bättre. Därför att jag ser nu direkt. Så att det blir lite mer realistisk, om man säger, verkligheten att säga. Så om den här är 2x, där är 3x. Och den här är största, det är därför jag säger 3x är därmed 4 grader. Vilket blir uttrycket för vinkel C, så har vi A nu då, frågan på A. Det ska vara 3x är därmed 4 grader. B, beräkna triangelns vinklar, så vinkel A. Vinkel A och därmed vinkel B och därmed vinkel. Vinkel C är lika med 180 grader. Vinkel A är 2x och därmed 3x. Och därmed 3x och därmed 4 grader är lika med 180 grader. Så har vi 6, 8x och minus 4 grader där. Minus 4 grader. Grader. Så har vi 8x är lika med 176 grader. Det blir därmed 8, det blir därmed 8. Så har vi x är lika med 2, sen 1 där, 22 grader. Så den här är vinkel A. Ska vara, egentligen den påverkar inte svaret egentligen, men för att göra den så verklighet som verkligt som möjligt. Så det är därför jag gör det på det sättet. Så jag gör det då. Så har vi 2 multiplicerar med 22 grader. Så har vi 44 grader. Vinkel B. Så har vi 3 multiplicerar med 22 grader. Och det multiplicerar med 66 grader. Vinkel C. Så har jag 66 grader. Och därmed 4 grader är lika med 70 grader.